Okej. Jag säger som Anders, roligt att det är så många här idag. Jag skulle tro att ni alla håller med mig om att de här tre ikonerna representerar det som vi idag kallar för sociala medier. De sociala medier som tar form i början av 2000-talet, till exempel Facebook, Twitter och Instagram. Men om jag säger att de här cirka 100 år gamla representanterna för brevet, vykortet, dagboken och visboken också är representanter för sociala medier, blir ni kanske lite mer fundersamma. I det här föredraget kommer jag att lägga fokus på vykortet, dagboken och visboken. Tre sociala medier som växer fram under det sena 1800-talet och som etablerar sig allt mer under början av 1900-talet. Vykortet, som lanserades som en ny kommunikationsform de sista decennierna av 1800-talet och som slog igenom med dunder och brak. Dagboken, här representerad av Vetenskapsakademins almanacka med plats för korta noteringar. Visboken är antagligen det sociala medien som är minst bekant. I början av 1900-talet verkar de allra flesta ungdomar ha haft en visbok. På bilden här ser vi Majdens visbok och som ni ser hon använt skolans räknebok för ändamålet. Jag kommer alltså inte att säga någonting om brevet, helt enkelt eftersom det redan var ett etablerat socialt medium i samtliga samhällsklasser för 100 år sedan. Så pass etablerat att historiker pratar om en övergång från en muntlig till en skriftlig kultur redan under 1800-talet. Jag kommer framför allt att prata om vilken social funktion som medierna hade och avsluta med en jämförelse mellan dagens och gårdagens sociala medier. Vetenskap karakteriseras ju bland annat av att vi skapar och definierar vetenskapliga begrepp som kan sägas stabilisera en verklighet som annars är i ständig rörelse. Med hjälp av begreppen så får vi verktyg för att hantera komplexa företeelser. Och det begrepp som vi behöver idag för att kunna förstå och diskutera sociala medier 100 år före Facebook, det är vardagliga skriftpraktiker. Om vi inte hade känt till rubriceringen på det här fotot från Stockholmsutställningen år 1909 hade det kanske varit svårt att räkna ut vilken vardaglig skriftpraktik som mannen och kvinnan på bilden ägnar sig åt. Men de skriver helt enkelt vykort. Vardagliga skriftpraktiker, de brukar definieras så här. De är förankrade i vardagliga erfarenheter, i vardagliga syften. De är inlärda informellt, alltså inte i ett institutionellt sammanhang som till exempel skolan. Inlärning och användning sker samtidigt i de här praktikerna. Du lär dig hur man gör uppdateringar på Facebook samtidigt som du interagerar där. De här vardagliga skriftpraktikerna är också självgenererade, de är frivilliga, de är kreativa, de är uppfinningsrika och de är oftast lågt värderade. Och de är reglerade genom respektive grupp praktik. Vi har ju alla varit med om att förutsättningarna för både läsande och skrivande drastiskt förändrades under det sena 1900-talet genom den digitala revolutionen. Under det sena 1800-talet sker en än mer dramatisk förändring, inte bara i Sverige utan i hela västvärlden. För första gången i mänsklighetens historia fick alla medborgare tillgång till skriftkompetens tack vare omfattande alfabetiseringsprocesser som resulterade i en utbyggnad av skolväsendet. Skolan blev också ett instrument för att implementera nationalspråket svenska och samtidigt förtrycka både de lokala dialekterna och minoritetsspråk som samiska och meänkieli. Att stärka nationalspråkets ställning var ett viktigt led i stärkandet av den svenska nationen. Alla människor får nu alltså kompetens i att både läsa och skriva. Men vad använder de då sin nyvunna läs- och skrivkompetens till? Vad betyder den för människors identifikation, för upplevelse av den egna identiteten, för identifikation med lokal och med nationell identitet? Och vad betyder denna kompetens för etablerandet av sociala nätverk? Det är frågor som jag studerar med fokus på vanliga människors skrivande aktiviteter och det forskningsområde där jag befinner mig kallas för skriftens sociala historia. Mitt överordnade syfte är att lyfta in de här vardagliga skriftpraktikerna i en svensk skrifthistoria.
Vi börjar med vykortets skriftpraktik. Det här vykortet som har titeln Brevbärare gå ut ingår i en serie som heter Postbetjänte basarens vykort. Och det får representera den enorma satsning på infrastruktur som var en förutsättning för vykortets expansion vid sekelskiftet 1900. Vykortet introducerades år 1887, ett så kallat brevkort med bildmotiv på ena sidan och adressfält på baksidan. Det blev mycket snabbt ett populärt medium. Vykortsförsändelserna i Sverige, de pikade år 1903-1904 då hela 43 miljoner vykort postbehandlades. Det etablerades också en internationell infrastruktur för postkommunikation genom bildandet av Världspostföreningen 1874. Och posten och vykortsförlagen var effektiva skriftsponsorer på samma sätt som medieföretagen Facebook och Instagram är det idag. Meddelandet på det här kortet lyder: klockan 7.20 EM, hjärtliga hälsningar från Mille. Och det här kan endast förstås om man känner till att postgången var synnerligen utbyggd i de stora svenska städerna med utdelning upp till 7 gånger på vardagarna och 2 gånger på helgerna. Vi kan anta att Mille helt enkelt meddelar vilken tid som han har tänkt komma till ett avtalat möte samma dag. Och så undrar ni kanske varför meddelandet är skrivet på framsidan och inte på baksidan av kortet. Jo, adresssidan var nämligen reserverad till Postverket. Milles meddelande 44 tecken och så mycket mer rymdes nog inte. Med lite god vilja och genom att kanske skriva upp och ner så kunde man också klämma in rätt så mycket text på framsidan, vilket framgår av det här vykortet som är sänt till fröken Elin Hydén i Sundsvall från vännen Blenda som precis har påbörjat sina studier vid folkskollärarinneseminariet i Umeå. Vi vet att båda de här vykorten är avsända före 1905. Det var nämligen då det blev tillåtet att också skriva meddelande på baksidan. Vi vet tyvärr mycket lite om den här tidiga vykortspraktiken och dess sociala funktion eftersom den inte är utforskad. Det är någonting jag hoppas kunna ändra på i framtiden. Men vi kan konstatera att vykortet blev snabbt ett medium för att skapa och upprätthålla sociala nätverk, ett enklare komplement till det etablerade brevet. Vykortet har också många likheter med dagens sociala medier. Det var snabbt, begränsat utrymme för skrivande, det var multimodalt, alltså en kombination av bild och text, samt att det ledde till enklare skriftkonventioner och förkortningar. Då lämnar vi vykortet och går över till visbokens skriftpraktiker. Den här visboken, den är skriven av rallaren Gunnar Alexis Kronheffer år 1922 i kojan intill bygget av Inlandsbanan. Hälften av texterna i den här visboken är politiska med en socialistisk underton och här är ett exempel på det. Vår lön den är låg, vår lotten är svår och kedjorna kring oss skramla. Vi påläggas dem i unga år och bära dem tills vi blir gamla. Vi skaffade rike dess överflöd och träla för dem ut i gruset. Men själva vi leva i brist och i nöd långt bort från rätten, från ljuset. Och den här texten den avslutas med plats, tid och namn för nedskrivandet. Kojan 132, Inlandsbanan Gunnarsberg, den 2/4, 1922, A. Kronheffe. Men i hans visbok finns också andra typer av texter. Här finns sånger, det finns slagers och litterära texter av författare som Gustaf Fröding, Viktor Rydberg och Eivind Jonsson. Unga flickor samlade också texter i visböcker. I den anteckningsbok som fanns till hands eller i svarta vaxdukshäften. Texten till höger med rubriken Tala vänligt är skriven av Linnea Johansson år 1931. Hon var 14 år. Det här är ett exempel på en didaktisk vers som var vanlig i poesialbum och som föreskriver hur en ung flicka förväntas bete sig. Första strofen lyder så här. Tala vänligt när du talar. Tala vänligt, annars tig. Tala vänligt om en ovän också skulle möta dig. Längst ner på sidan har också Linnea signerat avskriften med sitt namn, platsen, den lilla byn Stavsjö på gränsen mellan Ångermanland och Västerbotten, också angett dagens datum den 23 augusti. Signeringen av texterna med namn, plats och datum, det är ett återkommande drag som finns i visböckerna.
Och de här visböckerna, de var inte uteslutande en individuell praktik, utan de ingick i ett socialt sammanhang. Man lånar texter av varandra, man skriver hälsningar i varandras visböcker. Och visböckerna kan alltså sägas ingå i en semi-offentlig skriftpraktik. Det vill säga, de är offentliga inom det sociala sammanhang som visbokens ägare deltar i. Visboken kan också ses som en representant för skribentens världsbild, i alla fall en del av den. I böckernas individuella textsamlingar dokumenteras individuella erfarenheter, vare sig det politiska eller didaktiska idéer som skrivs ner. Individens erfarenheter blir här beständiga i skriftens konserverande form. Dessutom framhäver den återkommande signaturen i skriftpraktiken den enskilda individens identitet. Över så till den tredje skriftpraktiken, dagbokens skriftpraktik. Dagbokskrivande, det börjar etablera sig i de breda folklagren under sent 1800-tal och tidigt 1900-tal. Dagboken kunde också fungera som ett socialt medium i familjen. Det tycks ha varit förhållandevis vanligt att flera familjemedlemmar skrev i samma dagbok. Just nu arbetar jag med en utgåva av en dagbok skriven av två systrar i Storkågeträsk, norra Västerbotten, mellan 1891-1901. Men idag kommer jag att berätta om två individuella dagböcker skrivna av två yrkesarbetande kvinnor under 1930-talet. Småföretagaren Julia Englund Bensbyn, på bilden tillsammans med sin bror August som hon levde med. Hon försörjde sig genom att fiska på sommaren och väva mattor på vinterhalvåret. Och pigan Linnea Johansson från Stavsjöby Dorotea till höger i bild på cykelsemester. Texternas koppling till identitet är inte helt uppenbar i dagböcker som har skrivits i jordbruksmiljö, eftersom anteckningarna nästan uteslutande är dokumenterade och mycket kortfattande. Men det är ändå möjligt att se ett samband mellan dagbokspraktiken och upplevelsen av det egna jaget. Dagbokens skriftpraktik erbjuder de båda kvinnorna en bekräftelse av deras respektive yrkesidentitet. Julia, hon förser många hem i Luleå stad med mattor. Fru Olsson, som var gift med guldsmeden, hon var en trogen kund. Hon köpte minst en matta per år. Hon var dessutom så nöjd med Julias mattor att hon ansåg att Julia borde få guldmedalj. Fredag den första. Idag till Luleå med små mattor. Fru Olsson mycket belåten. Hon säger, jag skulle borde få guldmedalj. Fick 10 kronor för nästa gång. 10 också. Tack och lov, Julia. Pigan Linnea, som tjänstgjorde både jordbruksmiljö och borgerlig miljö, har i samtal berättat att hon aldrig någonsin fick bekräftelse på sitt utförda arbete. Men i dagboken så kunde hon bekräfta det många gånger slitsamma och tunga hushållsarbetet hos överförsäkringsinspektör Berglund på Östermalm i Umeå. Jag tvättade 33 lakan, 80 handdukar, 29 servetter, 7 dukar och 50 näsdukar och 21 grytlappar den 14 mars 1938, Linnea Johansson. Jag hänger all tvätt den 15 mars. Nu har jag så ont i mina händer så jag kan knappt ta i någonting den 15 mars. I dagbokens rum finns det också möjlighet att utforska sin identitet. I Linnea Johanssons anteckningar från 1939 undertecknar hon med ett nytt efternamn vid 4 tillfällen. Linnea Robertsson. Linnea har själv gett en förklaring till bytet av efternamn i våra samtal. Hon hade helt enkelt en önskan om att få heta Robertsson efter sin pappa som hette Olof Robert Johansson. Men det fanns ingen möjlighet för henne att byta namn. Men i dagboken så kunde hon utforska en alternativ identitet. Vykortet, visboken och dagboken är alltså tre vardagliga skriftpraktiker eller om man så vill sociala medier som utvecklas av användarna själva när skriftkompetens blir mer allmän i Sverige. Och vad betyder det då för de människor som deltog i de här skriftpraktikerna? Vilka samband kan man se mellan skriftpraktikerna och identifikationsprocesser?
Jag menar att genom att delta i de här vardagliga skriftpraktikerna så identifierar man sig som en modern samhällsmedborgare. Genom att umgås via skrift så demonstrerar man att man är i besittning av den kompetens som är en mycket stark markör för det moderna samhället, skriftkompetens. Men man kan inte bara skriva. Man visar också att man behärskar det svenska språket. Det språk som getts en standardiserad form under 1800-talet och som implementerats till medborgarna genom småskola och folkskola. Man har också den specifika skriftkompetens som krävs för att delta i de här sociala medierna. Att vara modern, det innebär också att man skapar en sammanhängande identitet. Och det gör man här med skriftens hjälp. I dagbokspraktiken skapas identitetsskapande berättelser som i all sin kortfattade enkelhet bidrar till att skapa kontinuitet och beständighet åt den subjektiva identiteten, den upplevda identiteten. Här finns också möjlighet att både bekräfta, utmana och utforska den egna identiteten. I visbokspraktiken, där byggs textsamlingar upp som skapar en erfarenhetsbank med ett individuellt urval av texter som kan sägas representera skribentens världsbild. Idag kan vi nog våga påstå att vi befinner oss i en social verklighet som är skriftbaserad till stor del. Vi umgås helt enkelt med både nära vänner och avlägsna bekanta via skrift. Men det sociala livet började alltså fyllas med skrift redan för 100 år sedan. Gemensamt för båda de här tidsperioderna är att allt fler skriver allt mer. Och som redan sett finns det många andra gemensamma drag. Vi börjar med förutsättningarna. De sociala medierna, de utvecklades både igår och idag i kölvattnet av ny teknologisk kompetens och ny infrastruktur. Igår handlade det om allmän tillgång till skriftkompetens. Idag handlar det om digital kompetens. Gårdagens infrastruktur var bland annat ett utbyggt postväsende. Idag består infrastrukturen av internet och andra telekomlösningar. Gemensamt är också att olika skriftsponsorer befrämjar skriftanvändning. Vykortsförlagen till exempel igår och Facebook idag. De vardagliga skriftpraktikernas form igår idag också mycket gemensamt. De utvecklas av skribenterna själva och regleras till viss del av de som sponsrar praktikerna. Postverket är begränsad utrymme för meddelande på vykorten. Idag har den som skriver på till exempel Twitter ett begränsat utrymme. Nya konversioner skapas. Flera modaliteter förekommer samtidigt. Text och bild används tillsammans. Igår på vykorten, idag i sociala medier. Vi ser både igår och idag också en rörelse som går från det privata till det offentliga. När det gäller de sociala mediernas identifierande funktion kan man på ett övergripande plan konstatera att vare sig man hade pennan i hand för dryga 100 år sedan eller händerna på tangentbordet idag så stärker de här sociala medierna, de sociala nätverken och stärker samtidigt individens uppfattning av ett självständigt jag. Ny kommunikationsteknologi har bidragit både till de sociala mediernas fall och uppgång. Huruvida dagens sociala medier blir bestående och vad som händer om 100 år igen, ja det återstår att se. Tack för mig. Då tackar vi för ett mycket spännande, en liten stund till. För det finns möjlighet för att ställa frågor utifrån föredraget 100 år före Facebook. Någon som spontant har några funderingar? Då kommer Andreas runt med sin mikrofon här så småningom.
Kanske ska säga att jag är professor i historia. Jävligt gammal historia. Så därför undrar jag, hur var det för 200 år sedan? Och jag, lite elak fråga här, för jag kan säga så här att man gjorde en undersökning av andra bataljonen vid Västgöta regimentets skriftkunnighet 1814. Alla utom två kunde läsa och skriva. Man gjorde en likadan undersökning 100 år tidigare. Då kunde bara 20% skriva, men alla kunde läsa. Och då undrar jag alltså, det var allmän skriftkunskap någon gång på slutet av 1700-talet. Vad gjorde de då? Skrev de inte? Så här är det. Är jag påkopplad? Ja, det är jag. Man brukar prata, när man pratar om skriftkompetens, så brukar man dela in det i formell skriftkompetens och kvalificerad skriftkompetens. De här soldaterna, jag kan inte svara på vilken typ av kompetens de hade, men med kvalificerad skriftkompetens så innebär det alltså att du har möjlighet att själv producera egna texter. Det kan ju låta jättekonstigt för oss, men det är verkligen inte en självklarhet i skolan som etableras på 1800-talet, för det var avskriftsövningar som man ägnade sig åt. Så att kunna skriva, det innebar att man kunde skriva av text. Det innebar att man kunde forma bokstäver. Men sen den här kvalificerade kompetensen, när man själv vet hur man gör för att forma en text, skriva ett vykort, skriva dagbok, det är en annan kompetens. En utvecklad skriftkompetens. Nej, det behöver du inte göra. En kommentar då. Har du studerat de här nävbreven från Novgorod där det är sån här kom nu, jag är ensam. Det finns massor med sådana. Jag är mycket väl medveten de om dem. De finns från Norge också. Absolut. I trä ligger de. Vad fan är du på krogen fortfarande? Kom hem nu. Och såna, alltså, det är kvalificerade meddelanden som skickas ut långt innan. Problemet är vi har inte så många sådana bevarade. Det betyder inte att det inte fanns. Jag håller helt med. Det är tidiga exempel på vardagliga skriftpraktiker. Så är det absolut. Så, tack så mycket för en intressant föreläsning. Du har ju presenterat en sån här positiv bild. Och nu i dagens medier så finns det ju en mängd positiva möjligheter, men också de här möjligheterna för kränkningar och ofredanden och så vidare. Och om du jämför, hittar du någonting historiskt där man också använt medier för den typen av... Alltså, jag skulle väldigt gärna vilja veta mer om det, men jag gör inte det. För att de här tidiga vardagliga skriftpraktiken är väldigt svårt att få tag på dem. Det är svårt att hitta materialet helt enkelt. Så att det, men nej, det skulle vara intressant att titta på det. Ja, jag tänkte höra, för att många brevsamlingar och dagböcker har ju haft en viktig betydelse för vår förståelse av historien. Anne Franks dagbok är ett exempel. Om man då tittar på dagens sociala medier och bevarande värde där, jag menar, går vi mer och mer mot en kortare temporär, eller hur ser du på framtida möjligheter att blicka bakåt och få förståelse? Ja, det är ju för det jag beskrev här nu. Vi har ju möjlighet jag har ju möjlighet att läsa de här systernas dagbok i Kågeträsk, eftersom den är fortfarande någorlunda intakt även om sidorna börjar falla isär. Men och just betonat att skriften till skillnad från talet har den här att det är mer en artefakt, alltså det blir beständigt, det blir bestående. Men det du nu ger exempel på med skrift som vi använder idag i det digitala skrivandet, det är ju inte beständigt. Nej. Och inte heller består. Ja, och det är ju hisnande om man skulle
tänka sig vilka enorma datamängder det handlar om. Jag brukar säga att det är så bra att studera de här dagböckerna och visboken och brev eller vykorten, för det finns inte hur många som helst utav dem. Så det blir ett naturligt urval där helt enkelt av materialet också. Men där är det ju... Nej, jag kan inte svara på frågan. Det är ju synd om man inte skulle ha möjlighet att blicka tillbaka 100 år framåt i tiden och se vad hände egentligen för 100 år sedan. Mm. Fler frågor till Ann-Katrin. Om inte så tackar vi för ett mycket intressant föredrag och vill då också överlämna en liten nätgåva från universitetet som tack för din insats. Tack så mycket. Tack.